Hej och hallå, då var det dags igen, ja. Vi har tagit oss ut till Askeröd för årets första derbymatch. Vi har varit inne i omklädningsrummet och hittat en av målgörarna, kan jag säga nu innan. Hej och välkommen. Välkommen. Vad heter du? Jag skulle vilja säga Toro, men det var upptaget. Jag heter Mannen. Tjena mannen, ja just det, jag har hört alla som är helt torr, en ny kille i laget. Hur känns det inför matchen? Det känns bra. Är du taggad? Börja sen som ett Skånederby. Ja, det är skönt som fan. Skånederby. Askeröd? Ja. Är det någon du gillar? Jag gillar det något, men inte de andra. Det är härligt att höra. Ja, vi får väl önska lycka till, så att du är väldigt taggad, så ut och kör nu!